visita harinanden, spela lite Dota och pusha på smeken. När motståndet vill leka, vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i väntan, spelar lite Dota och pusha på smeken. När motståndet vill leka, vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Pinky heter Pimmick.